Filmkunniga personer talar gärna om den svenska filmens storhetstid. Den ansågs börja omkring 1916 och var egentligen slut redan 1920. Det finns lite olika bud om den dateringen. Benämningen storhetstid betydde att Sverige hävdade sig på den cinematografiska världskartan. Inte bara konstnärligt utan också ekonomiskt. Ett fåtal av filmerna är fortfarande välkända utanför de innersta kretsarna. Jag tänker på Körkarlen, Herr Arnes penningar, Erotikon och Gösta Berlings saga. Mästerverk som Ingeborg Holm, Terje Wigen, Berg, Eivind och hans hustru, Gunnar Hedes saga och många andra är glömda och borta. Filmindustrin är barmhärtig och grym på samma gång. Alltsammans är ju ändå bara skuggor. Tre giganter bar upp den svenska storhetstiden. Två filmkonstnärer och en affärsman. Alla tre var äkta genier, var en på sitt sätt. Regissörerna var Victor Sjöström och Maurits Stiller. Administratören och den sällsamt visionära affärsmannen hette Charles Magnusson. Deras gemensamma ansträngningar resulterade i en filmisk karathalt som inte hade sin motsvarighet i den övriga världen. Nästan hela verksamheten koncentrerades till ett par filmateljéer i Stockholm, först på Lidingö och sedan i Råsunda, där Magnusson led bygga världens modernaste, bäst utrustade och elegantaste filmstudios. I skuggan av denna vitglödgade eruption pågick ett flitigt filmande på alla möjliga och omöjliga håll runt om i landet. Samtidigt byggdes biografteatrar. De växte som svampar ur jorden och var av växlande utseende och kvalitet. Från ståtliga palats för 1000 åskådare till övergivna garage med 63 stolar och en grådask linneduk på ena kortväggen och en skraltig projektor vid den andra. Allra märkligast var nog när allt kommer omkring den ivriga bedrift som pågick i Göteborg. Först på en bakgård vid Järntorget och året därpå i en förhållandevis välutrustad filmstudio ute på Otterhällan i stadens utkant. Det var den redan världsberömda fotofirman Hasselblad som startat egna aktiviteter. Fliten var så betydande att den irriterade giganterna i Stockholm. Motorn i detta märkvärdiga förehavande hette Georg av Klerker, på sitt sätt en Sjöströms och Stillers like. På tre sommarhalvår från maj till slutet av oktober 1916 till 1918 tillverkade han 18 långfilmer och 10 kortfilmer. Han skrev, regisserade och spelade. Stadens teatrar tillhandahöll utomordentliga aktörer. Och från Hasselblads fotofirma kom tre tekniskt dubbliga kameramän. Arbetstakten var ofattbart hög. Man gick från den ena inspelningen till nästa utan övergångar och utan förberedelser. ...28 filmer på sammanlagt 18 månader. Det är nästan inte till att förstå. Många av filmerna blev dessutom publiksuccéer.
Giganten Charles Magnusson stördes alltså av konkurrensen. Han köpte upp och la ner. Verksamheten avslutades. Georg av Klerkel slocknade, tystnade och teg. Han brände anteckningar, utkast och manuskript. Den föreställning vi nu ska se handlar om av Klerkers förmjukande möte med den allsmäktige filmdirektören Charles Magnusson. Detta möte är helt och hållet uppdiktat och har förmodligen aldrig ägt rum. Men det som aldrig har hänt kan ju vara sant i alla fall. Löjtnant av Klerker väntar. Hur ser han ut? Jo då, för all del. Ganska presentabel. Fast han är nog inte riktigt nykter. Vill direktör Magnusson nej, kanske... Nej, för all del. Låt honom komma in. Hur länge har han fått vänta? Nästan en timme. Ska jag avbryta någon viss tid? Jag går till lunch efter av Klerker och är tillbaka vid 2. Det behövs inte, tack. Kan jag gå till tandläkaren 4? Naturligtvis, fröken Holm, gör så. Vi kan förresten ta den här redovisningen och kopiera den. Jag behöver den till biografiska kongressen imorgon. Det ska bli direktör Magnusson. Charlie boy! Tjenare, Charlie! Vad roligt att äntligen få se dig igen! Kära skitstövel, din gamla luvare! Slå dig ner. Får vi kanske bjuda på något? Lite whisky kanske? Eller en cigarr? Eller ska vi se till och med på kaffe? Va? Charlie bjuder på starka drycker 22:30 på morgonkulan. Ja, då är väl undergången nära. Ja, jag säger inte nej. Och en cigarr förhöjer njutningen. Ja, men är man född att njuta, ska man njuta, som Per Gynt så riktigt säger. Va? Är det här barskåpet? Ah, jag må ju säga, Charlie. Nej, sitt lugnt. Jag serverar mig själv. Ska du ha? Nej, jag tänkte väl det. Herre min skapare, Charlie. Så gentilt du har fått det. Ha? Persiska mattor, min sann. Och en bonar, tror jag. Det är en bonar du har på vägen där, va? Alltså, ja, nej. Hur skulle du kunna veta det? Men inredningen. Det är superb, Charlie. Ha? Den har kostat schaber. Ja, det är klart att den har. Allt är nytt och stort. Stora ateljéer, stora biografer, stort kontor. Stora konstnärer, stora pengar. Och den där sekreteraren, hon är inte dålig, va? Hon doftar klass och överdåd, Charlie. Har du varit på henne? Berätta för jag. Ja, det är ju för märkvärdigt att få skåda dig här i din härlighet. Vad är det som är så roligt? Jag kan ju inte låta bli att minnas vår början där ute på Lidingön. Så roligt blir det aldrig mer, Charlie. Nej, det kan du kanske ha rätt i. Minns du dödsriten under cirkuskupolen? Ja, det är klart att du minns din andes första lilla missfoster. Du stod där med manuskriptet i näven och tårar i ögonen. Nej då, Georg, jag grät inte alls. Jo då. Viktor och Moje hade läst och sagt att sån där skit befattar de sig inte med. Jo då, de var stödiga redan på den tiden, de där pojkarna. Yes. Jag tog manuskriptet och läste det på stående fot medan du snöt dig i din fina linnenestuk. Och så sa jag, den här historien är bra, Charlie. Ja, var inte ledsen.
Jag ska regissera. Ja. Nu frågar jag Viktor om han ville göra löjtnantens far. Men det ville han inte. Nej, han var sur för att jag skulle få regissera. Jag var ju bara ateljéchef. Tyckte det där skenheliga, modesta fanskapet. À votre santé, mon cher Victor. Ah. Jag så gjorde jag rollen själv. Ja, det såg ju inte klokt ut. Men Kalle Barklin var bra. Mm. Och Selma. Tänk, Selma. Så vacker. Förförisk. Glad och god, trots att hon redan var över de 40. Hon räckte till åt oss alla. Inte sant, Charlie? Ja, det blev en fin liten film. Ja, han fick mycket beröm, särskilt i Danmark, det minns du säkert. Ja, då. Fast Victor tyckte ju filmen var rena smörja, men det kunde man ju räkna ut med arslet. Ja, han blev stor sen. Otroligt stor, med Terje Vigen. Vem kunde tro det om den förädlade surpottan? Nej, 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 för fan, jag är inte bitter. Inte bitter det minsta. Eller? Fast om jag ska vara ärlig har jag aldrig sett något bedrövligare än den där berg-Eivind. För all del, ja. Jag är inte förbannad på Viktor, det är jag inte. Fast jag vet att det var han som intrigerade ut mig från Lidingön. Sprang och pratade massa skit och prasslade med Selma. Ja. Herrejösses, Charlie. Så tiden har löpt iväg med oss och våra kinematografier. Och du är i toppen. Du är triumfatorn, Charlie. Den störst och mäktigaste. Men nu när Ivar Kryger har gått in i ditt stiliga företag. Vad är det? 5 miljoner. 5 miljoner. Ja. Jag sitter här hos dig. Mm. Och har äran att få betitta dig. Fast om du tittar tillbaka, det vet jag sannoliken inte. Du har så förbannat tjocka ögonglas och ärligt talat så tittar du mer i november än någonsin. Ja, jag sitter här hos dig, Charles Magnusson. Jag är väl mest av allt en liten supplikant. Jag har inte gjort en film sen. Fyrvaktarens dotter, och det var sommaren 1917. Nu är det... Ja, det är länge sedan. Ja, jag kanske har undrat lite varför du inte har hört av dig. Jag gjorde ju ändå 25 filmer på 3 somrar och de flesta var ekonomiska framgångar. Ja, jag har väl inte alltid fått så bra press. Men herregud, det hör ju till. Ja, men värst var det väl den där gången med kärleken segrar, då tidningarna skällde på Selmas toaletter. Ja, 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 ja. Men jag håller med, hon såg för fasligt, ja visst. Så här var det så. Selma hade åkt upp till Stockholm för att gå på Leia-magasinet och leta klänningar till kärleken segrar. Själv satt jag fast med den där satans svärmorskomedin. Då möter hon Moje Stiller. Ja, han var på Leia med sin lilla älskling och de höll på med den där... filmen, vad fan hette den där äckliga bögfilmen? Vingarna, ja visst. De letar söta damunderkläder till den. Nå, så träffar de själva där och så blir det puss och kram, stort återseende. Ja, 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 ja. Du vet hur charmig han kan vara där, hästansiktet. Ja, och så berättar Selma att hon provar kostymer till kärleken segrar och då blev Stiller och lilla kråkan alldeles ilse där och började säga, det skulle de hjälpa henne med, ja visst. Och så kasserades allt som Selma hade valt ut. Och så roade sig Moje och lilla stjärtgossen kungligt med att leta fram det fulaste, missklädsammaste, fånigaste, löjliga som fanns att få åt stackars plufsiga, godtrogna, tacksamma Selma. Det blev kostymer för 4 800 kronor. Nästan en femtedel av vår budget. Ja, ja, du kan ju tänka dig hur det kändes när hon visade upp sin stass. Jag bönade, bad, grät.
Selma var benhård. Stiller var minsann en stor konstnär, en äkta estet. Han kände kvinnorna. Han hade i sin godhet tagit sig tid att leta fram det vackraste som fanns att få. Och lilla dumma Selma, jag skulle bara vara tacksam och hålla käften. Ja, det där blev väl själva knäcken mellan Selma och mig. Ja, visst hade vi slarvat lite hit och dit. Vi hade ett satans fint kamratskap. Vi höll av varandra, det gjorde vi. Ja, nej, fan. Ingen bitterhet här, inte, nej då. Nej då, jag är inte bitter, det minsta. Det blev lite ensamt. Ja, Selma stack iväg. Nej, för fan, nej då. Jo, det gick bra. Det gick bra. Jag menar, allting går bra. Jo då. En alles redet sich, som tysken säger. Tidens tand väcker alla sår. Nej. Det går bra, bara man anstränger sig. Det vet ju du, min Cesar, du om någon. Ja, sen var det ju pinsamhet i samband med inspelningen av... Vägen utför. Vägen utför, ja. Jag hade skrivit manus och regisserade. Det var på senhösten i Göteborg, kallt som i helvetet. Snö i oktober i Göteborg, vad är det med för det? Snö på ateljetaket. Ja, filmen handlar ju om morfin. Jag hade väl prövat en del. Jag disponerade den förstående farbror doktor. Ja, var en tandrot där. Så var det sömnlöst. Det var ansträngande den där sommaren 1916. Alla filmer skulle ju klippas. Ja, privatlivet, det var som det var. Nå, så är vi där då i ateljén. Gabriel Sybil, Smoll och vad du vet, det var en kvinna, det är Charlie. Men hon hade med sig sin fästman i ateljén hela dagarna, så där kom man ju inte mellan med dasspapper ens. Så vacker. Bra, rolig. Nå, så ska Gabriel säga någonting mitt i en tagning. Han ska säga, se på den, ska han säga. Ja, så blir det fel. Så han säger, på se den. Ja, så stirrar han på mig med sina utstående fiskögon. På se, på se, på se. Ja, det var ju omåttligt komiskt, förstår du. Gabriel är en stor komisk talang. Ja. Alltså, vi börjar ju skratta allihopa. Och jag kan inte sluta skratta. Jag fortsätter helt enkelt och skrattar och larvar mig ut i snömålen där utanför ateljén. Och står där och skrattar till... Jag pinkar på mig. Och sen utan jag vet hur i helvete det går till så börjar jag... Storgråta blir i skallen och måste kräkas. Lägger jag mig ner i snön. För att bli kall kanske. För jag kokar så det. Hela kadavret darrar och kokar, förstår du, Charlie? Ja, så kommer Sybil ut och håller mig i famnen. Och de andra kommer ut och bär in mig i ateljén igen. Ja, så blev det inte mer filmat en dag. De närmsta två dagarna får man i Göt som tar över. Men sen är ju snart rask igen och allting är som vanligt. I stort sett. Men sen efter inspelning av klippningen av Vägen utför så tar jag in på ett vilohem någon månad. Ja, där arbetar jag med manuskripten för nästa sommar. Framförallt med nattliga toner som blev en stor tröstare där i ensamheten. Ja, jag vill ju inte att någon skulle komma
hälsa på mig. Ja. Men för fram honom. Men. Jag är lite upptagen igen. Va? 84. 84 000. Ja, det är bra. Varför är det? Jag är lite upptagen, ja. Ja, en del trodde jag blivit skvattgalen och tänkte att det där vårdhemmet var ett hospital eller något. Men arbetet med nattliga toner blev en tröstare och räddade. Den har du väl sett, Charlie? Nej. Nattliga toner. Nattliga toner? Ja, den har du väl sett, Charlie. Nattliga toner. Ja. Den var väl lite av ett hjärtebarn, eller vad det heter. Han som älskar dikten men inte kan dikta. Och skäl den sanna dikten från den sanna diktaren och låtsas att det är hans egen. Men han får sitt straff. Han ramlar ner i teaterns fallucka och slår ihjäl sig. Jag gör mina filmer, Charlie. Jag gör mina belysningar och mina kamerainställningar. Jag talar om för aktörerna att gå så, gör så. Där ska ni gråta, där ska ni vara ursinnig. Och vi håller på som helvetes jävlar och vi ger inte upp. Så en kväll så sitter ni där. Och har vi tur så skrattar ni när vi har bestämt att ni ska skratta. Och gråter när vi har bestämt att ni ska gråta. Ja, det där känner du ju till, Charlie. Hela gåtan. Det tjatas ju så mycket nu för tiden om konsten och litteraturen och höja ribban och allt det där skvalpandet. Ja, ja. Man har ju läst hans oförgripligheter i bladen. Och varsågod, herr Lipsilen Sjöström. Och för helvete också, herr Överbögen Stiller. Varsågod, kejsare Charlie. Höj ribban. Segla med konsten, dyrka konstnärligheten. Jag tar av mig hatten, jag bugar mig i stoftet. Så vet både ni och jag att det bara är en liten spik som gäller. Och det är skratten och tårarna. Men säg mig något alternativ, du alla framgångars kejsare. Ja, jag pratar och du stirrar på mig med dina vintiriga torskögon. Undrar hur många du skrämt från vettet med den där blicken. Eller icke-blicken. Mig skrämmer inte. Ja, jag skämtar med dig, Charlie. Du låter väl din gamla pajas vara lite fräck mot din storhet. Ja, du säger ingenting och jag pratar. Det är snällt att du lyssnar på mig. Men vi kanske skulle ta och prata lite affärer istället för att sitta här och tramsa. Hur förresten har du kvar din stora packa, Charlie? Jag hörde att du körde över någon stackare i somras. Ja, men det är väl inte så bra att köra bil när man har så gravt ögonfel. Då är det betydligt säkrare att ha det till sjöss i din magnifika segelkryssare. Då är du mäktig, inte sant? Och står du där och behärskar elementens raseri som en riktig Prospero. Du är nog en riktig Göteborgs-Prospero, du Charlie. Får se om du en dag lägger bort din trollstav. Eller kanske någon jävla Caliban kommer och rycker den ur din hand. Nej, alltså Prospero, alltså det är en mäktig och ädel. Jävligt ädel. Magiker som spelar huvudstormen. Huvudstormen, han spelar huvudrollen i William Shakespeare's Stormen, om William Shakespeare är bekant. Ja, nu till allvaret. Eftersom du nu en gång har kallat på mig. Ja, ditt brev rörde mig, Charlie, det kan jag inte neka till. Det sände en värmestråle genom hjärtat. Framförallt det där om låt oss förutsättningslöst tala om framtiden. Ja, jo, jag tänkte vi skulle tala lite om framtiden. Ja, ja, vi festade på en flaska champagne, min hustru och jag till middag. Ja, hon sänder sin obekanta hälsning förresten. Hörde, du borde ta din söta rara Emma Wilhelmina hem till oss någon afton på middag. Ja. Är hon fortfarande lika vacker, Charlie? Ah, du har tur du, med tanke på hur jävlig du ser ut. Men success has balls, som man säger over there. Nej, jag skämtar, Charlie. Nej, du är en fin människa. Du är en bra människa. Du är en god människa. Du är värd varenda gram av din formidabla framgång. Mitt gammal kärlek rostar aldrig. Jag håller för fan av dig som min egen bror. Så du blev inte förbannad.
Du är och förblir min idol. Ja. Jag tror jag måste ha lite påfyllning. Ja, du misstycker inte. Tror det eller ej, men jag är faktiskt lite skärrad. Du har ju blivit så förbålt stor, Charles Magnusson. Ja. Nu ska du höra. Här är ett projekt som är ordentligt genomtänkt. Och som jag tror kommer att bli, som jag är övertygad kommer att bli en kinematografisk sensation, Charlie. Ja, du vet hur det var. Jag bröt upp från Lidingö-ateljén. Ja, du ville väl ha mig som ateljéchef? Ja, nej, det fungerar inte mellan mig och Victor. Den där snåla, elaka, härsklyssna, blygsamma hycklaren. Ja, så jag for till Paris och arbetade med Louis Feuillade. Ja, du vet han med Fantoma och allt det där. En dag så gav han mig den här boken och sa att det här är någonting för er, monsieur Sorsa. Ja, jag hade visat honom mina filmer och han var synnerligen uppskattande och omtänksam, det måste jag säga. Den här romanen, Justine, den handlar om två systrar, båda mycket vackra och högförnäma. Juliette är lastbar som fan, förstår du, och tillåter sig alla tänkbara utsvävningar. Medan hennes yngre syster, Justine, är ett under av dygd och anständighet. Nu går det så tokigt, förstår du, Charlie, så att den liderliga syster, hon lever präktigt, blir förmögen som ett troll och får det komfortabelt på alla sätt och vis. Medan den yngre systern, kan man tänka, och hon som är så satans ädel, dygdig och god, drabbas av den mest bestialiska motgångar, får lilltårna avklippta och allt sånt där, du vet. Till som slutligen dör, så gripande och sorgligt som allra helst. Här ser du en illustration, Charlie. Det är sånt där som Juliette roar sig med på julafton. Ganska avancerat, va? Vänd på boken så ser du bättre så. Där ligger vi i, Charlie. Fyra herrar på en dam. Det kanske är fem. Det där kanske är en hon. Ja, man ser ju inte. Det är skynde. Ja, nu menar inte jag att vi ska göra snusk, Charlie. Det är mig totalt främmande. Dessutom är det ju omöjligt att få snipiga censur. Nej, så. Jag ser det så här. Vi bygger det som en teater. Så går ridån upp. Och där står markisen de Sade med sin bok i handen och berättar den tragiska och sorgliga historien om de två systrarna. Samtidigt som scenerna spelas upp på vår lilla teater. Och alla lokaliteterna är målade på vackra fonder som kan växla blixtsnabbt. Ja. Sen har vi världens bästa besättning, Charlie. Kan du se? Mary Jonsson som den oskuldsfulla systern. Ingen skulle vara bättre än hon. En blivande världsstjärna, Charlie. Tidsfråga innan amerikanerna går in och köper henne. Hon är så besjälat vacker. Och så fruktiga blickar. Så liten och spröd. Samtidigt är hon så kvinnlig. Den elaka systern. Kan Maya Kassel spela? Maya Kassel. Sådär. Överarmar, skulder och Charlie. Hudens lyster. Leendet. Här finns dold lastbarhet, ska jag säga dig. Hemlig liderlighet. Råaste skamlöshet under den polerade ytan. Jag lägger min hand i elden för Maya Kassel. Ja, jag har inte varit där.
med minsta lilla pekfinger. Jag är inte med någonting annat heller. Så nej, hon lever så präktigt med sin tråkiga kar, så trogen är hon. Mm. Men det är just de flickorna som är de intressantaste, Charlie. Eld under isen. Mm, förstår du vad jag menar? Ja. Och vem skulle vara mer storartad som markisen? Kalle Berklind. Ja, men du vet väl att kvinnorna är som tok efter Kalle. Ja, de äter hans fotografi på morgonmackan. Han strålar av sorgsen virilitet. Han går som om han hade någonting tungt mellan benen. Ja, det har han. Jag bara värsta med mig. Det må jag säga. Men sånt där känner kvinnor, Charlie. Fan, vet du det går till så där. Nej. Kalle Berklind ger damerna den rätta animala vittringen i biljettluckan. Nu kommer jag till det viktigaste, Charlie. Jag förstår så väl att du inte vill ha mig skräpandes där ute i dina nya fina ateljéer ute i Rosunda. Ja, det skulle bara bli bråk med Viktor och Moje. Ja, men de vill väl ha sitt revir för sig själva. Nej, det respekterar jag och det accepterar jag. Men nu ska du höra. Hasselblads ateljén i Otterhällan i Göteborg finns kvar. Jag har själv varit där och inspekterat. Ja, det ser visserligen lite ruffigt ut efter att ha stått tomt öde i över ett år. Men det är små saker att rusta en kör. Ja, det gör vi på ingen tid alltså. Jag kan få all teknisk personal jag behöver. Det är duktigt folk. Men vi gjorde 27 filmer på 3 somrar. Vi kan jobbet så det. Ja, Hasselblads har ingenting emot att hyra ut sina faciliteter till svensk filmindustri. Annars står de ju bara och ruttnar. För helvete, Charlie. Det här är en fantastisk sak. Och jag skänker dig hela äran om du ger mig ett handtag. Här har du en uppställning på vad hela kalaset skulle kosta dig. Det är insgesamt 24 000 louisdorer. Och du tar hela vinsten. Ja, Hasselblads förbehöll sig rätten till en mindre summa för eventuell skötsel och administration av ateljéfastigheten. Men det kan inte röra sig om några större summor. Nu vet du, Charlie. Nu vet du varför jag har betraktat dig med så ängsliga blickar. Precis som en gammal skjutfärdig hund. Nu vet du varför käften har skvalpat som rena rännskitan. Men jag är inget geni, Charlie. Det är jag inte. Jag är inte som de där förgivna giganterna Viktor och Moje som kollar till det med sina gentila åthäver och allt det där lösa snacket om konst hit och konst dit. Jag är inget geni, Charlie. En hantverkare. En förbannad erfaren och duktig hantverkare. Jag gör bra bruksartiklar. Nödvändighetsvaror. Men sånt som vanligt folk behöver till vardags. För att må lite bättre, för att glömma själva smeten. För att få skratta lite, gråta lite. Kanske rysa lite. Nej, jag har gjort 27 filmer, Charlie. Jag är duktig. Och jag kan bli ännu duktigare. Bara jag får hålla på. Jag är bara 40 år. Jag är 42 noga räknat. Men jag har massor av utkastplaner och idéer. Du behöver inte betala mig någon årslön. Ge mig en slant per film så att jag kan dra mig fram. Du ska inte behöva något besvär av ditt lilla företag där nere på Otterhälla. Men vi ska ge dig filmer, Charlie. Fina, välgjorda filmer. Till dina alldeles för många och alldeles för stora biografer. Ja, men du kan helt enkelt inte vara utan oss, Charlie. Jag är stark igen. Min svaghet och leda är borta. Jag är beredd att ta tag i de stora grejerna, ser du. Du och dina fina pojkar säger, vi måste vända oss till litteraturen. Där finns det som människan av idag behöver och begär. Men jag säger, ja visst. Men vi behöver väl för helvete inte hänga fröken Lagerlufsan, den gamla surfittan i kjolarna ständigt. Och ja, här finns väl annat, Charlie. Har du läst Heidenstam?
Har du läst Hans Alienus? Nej. Du har haft annat att göra, det förstår man ju när man ser ditt stiliga kontor. Min ståtliga sekreterare. Hans Alienus är en höjdare, Charlie. En angelägenhet för hela Europa, för världen. Hans Alienus, det mänskliga i människan. Sökaren, drömmaren, äventyraren. En modern Faust. Jag speglat sekler i ett ögonblick. Jag vet ej jubel som har ord nog stora. Jag kommer upprymd, bländad, yr och het. Jag lekt på ängen med det glada unga. Jag gråtit mig till sämst i salighet. Hör. Dån av dans. Hör. Hades döttrar sjunga. Jag får alltid tårar i ögonen när jag kommer till Hans Alienus avskedsop på dödsbädden. Jag vet inte. Det är någon slags hemkänsla kan jag tro. Men förstår du vilken väldig kinematografi det kan bli, Charlie? Hans Alienus i Hellas i Venedig-karnevalen i dödsriket. Med vännen Gabriel Alve. Här. Här har du boken. Läs den och låt dig gripas. Men du är en man med stora tankar och vida vyer. Du är ju ingen dussin människa. Du är ett fenomen, Charlie. Jag tror inte bara att jag smickrar. Men låt mig en enda gång få tävla med dina genier, med dina örnar. Bara en enda gång! Ja, om jag misslyckas får du gärna sätta mig i drängtjänst igen. Då ska jag ödmjukligen gå tillbaka till de små farsorna med svärmorsproblem. Tokiga foxhärjer och långkalsonger. Det är ett avtal. Det är ett avtal, Charlie. Och sen begjuter vi vårt avtal med en stilig middag. Som på den gamla fina tiden. Ta med oss de sötaste flickorna. Ja, men det blir roligt, Charlie. Men du kan behöva lite mänsklig samvaro till omväxling med dina själfulla giganter. De där bankdirektörerna. Och den där isiga skräcködlan Ivar Kryger. Ja, men hur fan kan du liera dig med en sån ruskprick, Charlie? Innan du vet ordet av så har han ju slukat dig slurp bara. Och du blir inte transformerad till den slafsigaste lilla brakskitens. Ja, förlåt, jag pratar. Ta mig. Använd mig. Pröva mig. Ja, väl, det kostar dig en struntsumma och du får sjufalt igen. Jag ber dig, Charlie. Nu ska jag falla ner på knä. Jag antar att gesten ser en aning tillgjord ut. Men den motsvarar till fullo min förtvivlan och min förhoppning. Broder Charlie, var nu så vis som jag vet att du är. Var nu så generös som det ryktas. Var nu så hjärtegod som jag vet att du är. Och räck mig din hand. Och res mig upp och ge mig livet tillbaka. Men du är den enda som kan hjälpa mig. Alla andra är borta, döda, uppätna. Du har ju krossat alla omkring dig. Du är segraren. Du är den enda som kan återskänka mig livet. Jag har visst redan sagt en gång, men det kan sägas fler gånger. Ja. Jag får vara bra så här. Jag har uppehållit din tid länge nog. Det får vara bra så här. Ja, nu vet du vad du har med, Charlie. Du vet också att det liv jag lever efter fyrvaktarens dotter inte längre är något liv. Jag har förutmjukat mig bortom gränsen för det anständiga. Och jag är ganska nöjd med att jag har förutmjukat mig. Vet du om att jag har tre bröder, alla kanoner i det svenska samhället? Professorer, justitieråd, generaler. Om de får syn på mig så går de över på andra sidan gatan. Tomt och utsupet, min käre Movits. Dödsklockan klämtar. Minns du förresten Emma, Charlie?
Emma Andersson där på Lidingö som fanns överallt och hjälpte till och hjälpte till och var så snäll och stor och klumpig och glad. Ja, söt var hon också. Med sin lilla uppnäsa och så stiliga bröst och en enda som... Du minns inte Emma, Charlie? Nej, jag minns inte Emma. Nej, Emma, hon talade alltid om sin undervattensbåt. Jag ingen förstod vad hon menade. Hon skrattade alltid när hon talade om den här undervattensbåten. Nå, så kom hon då till oss på Hasselblads i Göteborg. Ja, hon var lite sliten, men fortfarande glad och hjälpsam och klyftig. Nå, en dag så frågade jag henne hur det var med hennes undervattensbåt. Om den fanns kvar, om hon tänkte använda den här nere i Västerhavet. Då log Emma så milt och så sa hon: jo, på lördag skulle hon ta sig en tur alldeles ensam. Det gjorde Emma. Hon for ut till Särö och hyrde sig en liten rodbåt. Vad fin, kylig höstdag. Havet var alldeles stilla. En liten dyning. Emma rodde ut en bit. Såg in i solen. Satt där länge och såg in i solen. Lät sig bländas. Så kedjade hon fast högra armen vid toften. Kastade årorna över bord. Och drog ur bottenpropp. Så sjönk Emma. Solen. I det mörknande havet. Det var Emmas undervattensbåt. Ja, nej, nu vittjar jag ditt skåp för sista gången. Efter om det finns några lindrande för en törstig fan. Vilken konjak. Det visste jag. Minns du? Kruthuset på Lidingö. De fyra hålen på damavdelningen. Där du och jag underifrån praktiserar jämförande anatomiska studier. Skål för Selmas väna rosenarsel. Lustifikationernas högplatåer. Om man säger så. Nej. Nu ska jag gå. Du behåller boken om de två systrarna. Ja, jag antar att din franska är, vad ska vi säga, en aning bristfällig. Men du kan ju alltid titta på bilderna tillsammans med din söta Emma Wilhelmina. Här har du außerdem ett manuskript. Ordentligt utskrivet i 38 scener. Så kan du väl höra av dig någon dag. Jag vaktar under telefonen. Numret står längst ner på manuskriptets sista sida. Jag hoppas att den apparaten inte ska vara avstängd. Det har varit lite CSO med det den sista tiden. Farväl då, min broder. Gud vare med dig. Hördu, Magnusson, jag oroar mig för din framtid, ska du veta. Ja, om inte du vore så charmerande obildad så skulle jag kunna hänvisa till den grekiska tragedin. Där gudarna förargar sig på människor som tror sig vara gudar. Det kallades för hybris. Om det är ordet är bekant. Farväl, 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 farväl. Vi kommer ju aldrig att mötas igen, Charlie. Det vet jag ju. Du har ju spolat ner mig på det kinematografiska skithuset för all framtid. Inför dig är jag bara en trasig gammal vålnad ur det förflutna. Är det inte så, min före detta broder?
Det är alltså så du ser ut idag. Min stackars förrädare. Min stackars Judas. Förstår du att jag tycker synd om dig? Men du har ju ingenting i behåll. Du har sålt din goda själ till makten. Se på mig. Se på mig. Du tittar på mig. Du tänker, han har blivit galen, den där jävla stollen klärker. Det surrar där i ditt välfriserade huvud. Det är bäst jag förhåller mig blickstilla. Så håller du distans. Håller distans. Håller distans. Även när du juckar, Charlie. Det har vår gemensamma väninna Adelina Gredelina intygat. Ja, du minns väl Adelina? Hon har berättat att du har uppfunnit en juckteknik som går ut på att ni bara ska beröra varandra med könsorganen. Och sen akten är överstökad och springer ut i badrummet och tvättar och tvättar och tvättar för oss som förbannad basilskräck. Akumita, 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 direktör Magnusson. Du din stackars krake med alla dina blomsterodingar som du inte vet namnet på, ditt ömpliga pianospelande och alla dina bokhyllor med olästa böcker. Och det där segelbåten som jämt går på grund. Vad var det egentligen för roll du ville spela, din gråmelerade uppkomling? Kan du säga mig det? Jag läste i bladet där du hade uttalat dig och sagt att din far var arkitekt. En sån historia, Charlie. Din far var en sketen ritare av enklaste klass och hette Salomon Magnusson. Han var väl halvjud och ni bodde i två små rum uppe i Majorna. Så du är patrask, Magnusson. Ja, inte för att du kommer underifrån, utan helt enkelt därför att du förnekar din härkomst. Och det är billigt, Magnusson. Det är det billigaste som finns. Men det straffar sig. För när de svåra tiderna kommer, och de kommer, var så säker, när de svåra tiderna kommer, då blåser du bort, för då är du ingen ass. Jo, det är alldeles sant. Fullkomligt verkligt. Det är döden som betraktar dig genom den här lilla maskinen. Utrustad med två skott. Ett för dig och ett för mig. Det här är varken en föraktlig melodram ifrån Hasselblads eller ett lysande hastverk ifrån svenska bio. Utan en väl genomtänkt scen ur det grymma livet. En lyrisk och tänkvärd scen, Charles Magnusson. Ni har tagit mitt liv. Nu tar jag ert liv. Jag lovar att det inte ska bli några fläckar på den dyrbara persiska mattan eller den förnämliga bonarmålningen. Möjligen lite järnkladderi på skrivbordsunderlägget framför er, direktör Magnusson. Allt sker snabbt och smärtfritt, jag försäkrar. Nej, men det hjälper inte att ni räcker upp händerna. Försök istället att uppträda lugnt och värdigt. Ni har ju ändå uträttat storverk. Det ska ni vara tacksam för. Ni ska också vara tacksam för att jag avslutar ett liv på dess högsta höjd. Nu återstår ju bara nedgången och livskatastrofen. Ja, men darra inte så förskräckligt, direktör Magnusson. Ja, försök inte gömma er under bordet.
Jag kan inte förneka att detta är ett ytterligt tillfredsställande ögonblick i mitt stackars förlorade liv. Även om det måste vara det sista. Barmhärtighet, vi var ju vänner. Åh, barmhärtighet, jag ber dig, Charlie, jag ber dig. Jag ber dig. Fröklund, be vaktmästare Lindahl komma in. Omedelbart. Nej, vaktmästaren. Nej, nej. Inte den förnedringen. Inte vaktmästaren för helvete. Jag klarar mig. Oroa dig inte, Charlie. Oroa dig inte, Magnusson. Jag går själv. Nej, vaktmästaren behövs inte. Ja, jag förstår att han har gått till lunch. Ja. Det är en annan sak, fröken Holm. Vem är ordförande i fribiljettskommittén detta år? Jag minns inte. Vännen Hedberg, just det. Vill fröken Holm vara snäll och ringa upp Hedberg och hälsa från mig och säga att löjtnant av Klerkers frikort på svenska biografer ska dras in från och med 1 januari? Ja, Hedberg kan skriva på förekommande anledning, det räcker. Ja, jag går till lunch. Nu går jag tillbaka vid 14 middag, fröken Holm.